Hon tar loss den. Den gubben. För jag hittar inga skruv eller någonting. Det är ett hål på toppen. Där uppe. Det finns ett hål rakt ner, men det finns ingen skruv där eller någonting. Och elementet hit upp är det varmt. Det här uppe är kallt. Och värmen går ju faktiskt igenom här. Jag vet inte om det är någonting där i som stoppar. Men jag har luftat och allting och smörjat och knackat på detta. Händer ingenting. Så det gick bra. Så långt. Där har vi den. Den ser väl inte ut att vara så jäkla långt ut. Så den behöver nog tryckas på lite grann. Nu dratt. Den ventilen fram och tillbaka. Nu börjar det komma värme in i elementet här. Jag satt den på fullt ut där. Får vi se. Värme in i elementet. Nu har det kommit. Piggen står ute i öppet läge.